fan, första komikern som kommer upp. Det här är alltså en komiker som jag har sett som är faktiskt jävligt duktig. Jag tycker att vi är en stor applåd. Jag har lite plats för honom, han är lite stor också. Om ni kunde flytta in. Han behöver lite plats, han kan rulla fram istället. Så, jag vill att vi är en stor applåd till den underbara Per Löfgren. En stor applåd för honom. Thank you, Goran. You're good. But as long as I'm here, you'll always be second best. You know? Alldeles tyst blev det. Det här kallas engelska. Och nu hör ni säkert att jag är inte härifrån. Och därför är vi inte så bra på engelska uppe i Norrland. För det hade vi gissat redan. Jag gillar Pablo. Han är med. Nej, jag kommer som sagt från Norrland. Och faktiskt en liten by långt, långt härifrån. Och eftersom vi har barn här så blir det sagostund nu. Ja, jag vinkade barnet, inte mamman. Jo, den här byn som jag kommer ifrån. Det var där jag växte upp och det var inte lätt. Det var faktiskt bara 7 gårdar, 20 personer, 40 kor. Alla var släkt. Ja, jag menar, det var inte så jävla lätt och, alltså, för att komma över det här jobbiga. Man ska inte dra micken bort från munnen, för då blir det fel. Nej, för att komma över det här jobbiga, att växa upp i den här lilla byn, så var jag tvungen att starta en förening. Och den föreningen heter FFVVTUSBNIVOUS. Och det är en förkortning. Och den står då för Föreningen för väldigt, väldigt traumatiska upplevelser som barn i Norrlands inland väster om Umeå stad. Och tack vare den här föreningen då så har jag kommit över, ja, jag ryser fan, det är så jävla spännande med den här föreningen. Tack vare den här föreningen så har jag kommit över såna här jobbiga saker som att varje gång när jag ska ha sex så måste jag ha det med någon som är i familjen liksom. Men föreningen hjälper mig så att nu räcker det med att lampan är släckt. Det var billigt, skönt. Det har funkat förut. Men det är för mycket ungdomar här ikväll. Vi kan ta något aktuellare kanske. Melodifestivalen. Nej. Nej, var det någon som firade kronprinsessan förresten här i lördags? Nej. Ja. Det är ett tecken på att man börjar bli gammal då. Sitter och kollar på såna här konstiga saker på tv. Du kollade på det? Nej. Vilket ska jag ta det på ett annat språk? Förstår du norrländska? Ja, nej, han förstår men han förstår inte. Det är okej, okay, alltså jag ska inte. Han kommer slå ner mig sen. Nej, men jag vet inte om ni såg Carola när hon sjöng. Hon gjorde en störtdykning. Hon klev i fel och landade på knäna. Och jag tänkte så här, fan, alltså måste hon ha bönestund överallt. Det tycker jag var jävligt kranschligt. Ja, nej, men har vi någon från Norrland här inne? Jaha! En. Två. En visste jag om var härifrån. Jag har några från jobbet här, så jag ska inte dra upp det här med kontor. För det är säkert fler här som jobbar på kontor. Jobbar du på kontor? Nej. Den tröjan påminner mig om när jag satt på Hall. Han har randit på sig. Det var tungt. Couldn't go right for a week. Jo, men alltså, är det inte så? Alltså, för ni gillar egentligen norrlänningar. Gör ni det här nere i Stockholm? Gör ni det? Applådera om ni gillar norrlänningar. Åh, gud vad gött. Nu blev jag kär. Jalla. Ja, men jag gillar självklart också norrlänning. Eller, det är lite jobbigt faktiskt. För här nere, det kallas ju fjolträsk och sånt där här nere. Men jag har ju säkert hört talas om klassisk hård hom uppe, alltså finsk. Det är inte så jävla långt från gränsen med Kalix där. Och det för genast tankarna till yoga. Är det någon som håller på med yoga här? Ingen? Ja, då kommer rätt. Ja. Här, yoga uppe i Norrland kallas för Kalix karate. Det går lite segare än allt annat.
Ja, säkert. Åh, spontan applåd. Tack. Nu ska vi inte överdriva. Vill inte skymma J-Lo här bak. Eller förlåt, Laszlo. Han gick! Jävlar, jag skulle inte ha druckit de där två vinflaskorna innan jag gick upp här. Nej, jag bara skojar. Jag drack inte dem. Tog 10 öl istället. Ni känner alla till våran före detta statsminister. Göran. Det är viktigt att vi alla minns mig. Efter jag slutade har jag byggt svart, men målat rött. Det är viktigt. Jag har funderat på hur, alltså, han har en speciell röst. En speciell andning, speciellt. Men det är en väldigt speciell kväll också, så därför kör jag med speciella röst. Någon lerar fram i alla fall. Nej, och då tänkte jag, hur låter han? Har han påverkat omgivningen? Alltså hans barn till exempel. Ja, precis. Hans barn har säkert varit så små någon gång också. Och då tänkte jag så här, bara, lät det? Pappa, jag vill ha glass. Jag är sugen. Du är inte sugen. Du är hungrig. Och jag menar, de här barnen, de växer ju upp, de kanske blir äldre och så blir det så här. Pappa, vad är 06? Du saknar en bokstav. Det heter kanal 6. Till 1000. Allt möjligt. Jag gillar det i alla fall. Nej, han är trevlig. Jag tänkte, han har säkert apparater som påverkas också. Ringklockan. Ding dong. Efter 2 minuter på mikron. Pling. Ja. Jag är ovan att uppträda inför yngre. Jag brukar jag vara på såhär äldre hem och sånt. Det är inte lätt. De somnar ju oftast. Och så är de ju inte alkoholpåverkade heller, så att det är lite tyngre. Nu ska vi se här. Är det någon som jagar älg här inne? Ja. Applådera. Ingen. Det var någon som jagar, men det var ingen som applåderar. Det är okej. Okay. Man kan berätta hur det går till i Norrland på älgjakten. Det är så spännande så att de till och med direkt sänder i radio. Det är faktiskt sant. P4 Västerbotten, där jag kommer ifrån då. Nu avslöjar jag ju, det är vart den där lilla byn låg. Nästan i alla fall, det är ganska stort område. Men hur som helst, då direkt sänder de i radio, älgjakten. Och då fick man, jag har ju lyssnat på många, alltså egentligen alla program. Man har ju spelat in dem där också och återupplevt älgjakten. För det är så skönt, man hör skogen. De sitter och viskar. Och så hör man bara. I 4 timmar. Och sen börjar det prassla i buskarna. Och då säger de så här, men nu kommer en älg. Alltså hur stort? Det låter jävligt stort, säger jägaren. Och börjar ladda tyst. Han laddade väldigt tyst. Och han var tyst också. Och så helt plötsligt så ramlar det fram i buskarna då, den här älgen. Och han är så jävla nära att skjuta. Han missade faktiskt, för det var första gången han var ute, så att siktet var inte riktigt inställt. Han missade, men då var det bara Fyll-Ola som har ramlat ut ur buskarna. Byfånen typ. Och då sa den här reportern, Robban Tedestedt hette han, vet du. Då sa han såhär, men alltså är det inte farligt? Det är ju en människa, alltså, han kan ju bara skjuta. Ja, men jag gör ingenting, det är bara Fyll-Ola. Han ska ju tömmas på alkohol någon gång. Och jag hoppas ni kommer att tömmas på alkohol innan ni ska jobba imorgon. För det kanske typ 4 av er gör i alla fall. Ha en trevlig kväll, Per Lundgren. Jag kallar oss här. Här kommer våran. Kvällens värld.